Och var ett rådjur som var håret uppe i äpplena på koltrastarna. Men sen lade sig ner här. Jag vet inte om den är sjuk eller trött. Känner sig trygg här kanske. Det är den 14 idag, februari, 10, Alla hjärtans dag. Inte vad den håller på med nu. Slicka man, säger det. Ja, jag har gjort det. Jag håller på att somna. Jag vet inte hur de gör när de somnar. Den är ute i äpplena och inga frö. Fåglarna verkar inte att vi vågar se fram. Nu vill du där ta igen dig lite.